Fred! De kanske blev oroliga för att vi bråkade med varandra. Nej. Vi hade bara en normal liten meningsskiljaktighet. Jag lovar. Vart för ni oss? Till tysta strömmen. Om vi kommer under vattnet så kommer vi aldrig kunna prata eller känna någonting någonsin mer. Släpp ner dem! Det är okej. Jag tror jag vet vem hon är. Hon försöker hjälpa oss. Såklart! Jag kan inte låta dem tysta den enda vän jag har att snacka med. Kan hon prata? Hon kan knappt vara tyst. Fluttershy, här har du Autumn Blaze. Tack för den här eldringen. Men jag trodde att ni rika var farliga när ni blev arga. Hur har du lärt dig att kontrollera din ilska?